Det har blivit dags att skrapa triss. Vi har Hans från Herrljunga här. God morgon och välkommen. Tack så mycket. Hur känns det i magen? Känns det bra? Ja, hyfsat i alla fall. Ska uppfylla lite förstås. Tycker om bilar, vet jag. Ja. Ja. Och jaga. Ja. Snart älgjakt väl? Japp. Kommer du ut i skogen då? Då träffas jag på jaktradion och inget annat. Det är där man hittar dig. Ja. Bara i skogen. Ja, precis. Hans, varsågod och välj en lott. För det är Tack. Därför du är här. Du ska få skrapa fram pengar. Minst 100 000 vet vi att det blir. Vilket nummer blev det? 13. Ja, såklart. Kan vara tur för många. Antar att det är det för dig då. Vet ingen. Nej, vi får se. Ja. Jag håller tummarna här nu då. Då kör vi. Skrapa. Varsågod. Det var en bra första rad där ju. 100 000 och 5 miljoner. Mm. En kvarts miljon. Behöver man när man gillar bilar, eller hur? Kostar mycket pengar. Ja, det kostar lite pengar. Det gör det. 2 på 5 miljoner och 2 på 100 000 när vi går in på sista raden. Och där var tredje va? På 100 000? Mm, ja, men stort grattis Hans. Tack. Otroligt mycket pengar. Vad blir det då? Det får vi se, det vet jag inte. Någon liten resa kanske? Ja, det kan det säkert bli. Ja, du vet att du gillar. Mm. Du, kan jag få hälsa till Anders på Körn, han fyller år idag. Självklart, vi kollar in i en kamera och där kan du hälsa till Anders på Körn och vinka. Okay. Stort grattis. Då hälsar jag till Anders på Körn och säger stort grattis. Ha en fin fortsatt söndag nu. Mm.